Det fanns i år många duktiga och potentiella kandidater nominerade till kulturstipendiet. Kultur- och fritidsnämnden har dock efter mycket moget övervägande valt att tilldela Anders Malm, 16 år, boende i Sigtuna. Han går första året här på Arlanda gymnasiet, årets kulturstipendium. Han uppfyller garanterat kriteriet att vara ung. Men läser man hans meritlista och alla uppgifter som han har i olika ensembler, då blir man imponerad. Anders spelar både trombon och eufonium. Han har även börjat intressera sig för piano. Han är elev vid kulturskolan. Han spelar med i alla kulturskolans blåsorkestrar och är även med som vikarie och praktikant i Arlanda Big Band, där han har fått mycket positiv kritik från medlemmarna och då inte minst från ledaren, jag kan inte riktigt uttala mig, David Maitan, tror jag, som sitter bredvid honom i sektionen. Anders är enligt förslagsställaren väldigt utåtriktad, har ett otroligt stort engagemang i alla kulturskolans blåsorkestrar och blir en extra hjälp genom att ta hand om yngre elever på ett fantastiskt sätt. Nämnden hoppas att det 10 000 kronor som stipendiet är på ska komma till nytta för hans fortsatta musikaliska utveckling. Nämnden lämnar följande beslutsmotivering. Sigtuna kommuns kulturstipendium tilldelas Anders Malm för att premiera hans fortsatta musikaliska utveckling och det utåtriktade engagemang som han visar i alla sammanhang. Stort tack verkligen. Det var verkligen alltså lite...